en vecka efter förlossningen har gått. Magen finns inte längre, som ni kanske ser. Och istället så är lillen utanpå magen. Och växer så det knakar, eller hur Lucky? Eller hur? Ja, som sagt, en vecka har gått, drygt. Sen lilla Lucky Bee kom till världen. Lördag den 28 januari klockan 13:29. Och den där förlossningen, alltså den... Jag hade en enkel förlossning med Kainley, men den här gick ännu snabbare. Alltså med Kainley hade jag ju förvärkar från vecka 30 och starka sammandragningar redan från vecka 18. Så när väl förlossningen kickade in så slapp jag den här latensfasen. Då var det verkligen så här, värkar var femte minut och sen så var tredje och sen åkte jag in. Och så var han ute efter 2 timmar. Den här gången så hade jag ju latensfasen, så det var så här 5 minuter, 7 minuter, 10 minuter. Så jag bara, tills klockan 11:30. Där är bara... Bam, varannan var tredje minut och så var jag ute i Nacka. Så jag fick ju stå på alla fyra i bilen och pappa skjutsade mig in. Jag ringde British och han kom upp till SÖS. Och jag kände så här, gud, han kommer nu. Så att jag var verkligen så där. Så försökte jag vara lugn för att inte stressa min pappa, för att han var ju så nervös. Så att jag kom inte ut ur bilen, så de hämtade en rullstol. Så jag fick stå på alla fyra i rullstolen. Och sen så hann jag komma upp och lägga mig och ta med kläderna. Och sen började krystverkan, så jag hann precis få några andningar lustgas innan Lucky kom. Typ på 3 kryster eller sånt där, som brorsan. Jag tror vattnet gick vid första krysten och så var det 2 eller 3 kryster till och sen så var Lucky ute. Så det gick jättebra och jag fick inte alls mycket bristningar. Jag tror faktiskt att det var exakt samma bristningar som gick upp på Kainley. Det var 5 stygn med Kainley också. Det har läkt jättebra. Jag har inte ont alls redan nu, så att... Det känns ju grymt. Jag är så tacksam för den här lilla skrutten. Den här gången så hade jag bestämt mig för att jag skulle ta det lugnare. Eftersom jag inte gjorde det med Kainley. Och då läkte jag ju sämre. Och jag gjorde verkligen så bra jag kunde. Och var kvar på BB 3 dagar. Och ja, men du vet, vi vilade så bra jag kunde. Utefter min förmåga. För saker kan inte bara gå så där snabbt. Utan... Jag var stolt över mig själv, att jag tillät mig få så mycket hjälp och ändå liksom lyssna på mig mer. Men jag hade ju influensan precis innan jag födde och hade bara varit feberfri några dagar och var fortfarande förkyld. Och i och med att jag sov 2 timmar per natt de första dygnen och hade varit med om en så här stor grej och ett sår i magen och allt det här, så pallade inte min kropp. Så att jag började bli täppt i näsan direkt och hade feber nästan, vet du vad, dagen efter förlossningen. Men jag fattade inte riktigt det. Så jag blev mer och mer täppt. Jag fick ondare och ondare i huvudet. Jag hade så här, så känns som att hela kraniet skulle sprängas. Men jag var så här, ja men det... Jag är väl trött så här. Jag reagerar väl annorlunda den här gången, tänkte jag. Eftersom jag hade sovit så dåligt innan förlossningen. Och var ganska slutkörd. Men sen så blev det värre och värre. Och den här frossan som jag fick redan första kvällen på BB, jättefrossa, det ligger och krampar och skakar tänder och sånt, den fortsatte. Så jag fick sån frossa mellan 1 och 3 gånger per dygn hela veckan. Och när mina föräldrar hämtade mig på torsdag kväll, för att jag och Kainley skulle vara där och Lucky skulle vara där under helgen, så fattade de att så här, någonting är fel, så här, det här är inte sanna. För de vet också vilken energi jag brukar ha. Och jag gick bara ner i vikt och jag var helt blek och jag var helt mörk under ögonen och jättetäppt och hade feber och kunde knappt gå. Och sen så skjutsade de in mig på fredag förmiddag till sjukhus, varpå läkaren tittade allvarligt på mig och jag hade väl väldigt hög sänka eller infektionsvärden och sa att du har bihåleinflammation. Jag har aldrig haft det. Men jag skriver ut det starkaste antibiotika som du kan ha medan du ammar, vilket redan där är såhär, jag har jättedåligt samvete för det, för jag avskyr ett antibiotika. Det var många år sedan jag gjorde det, men nu var jag tvungen till det eftersom det här gick inte. Kroppen klarade inte det här själv och den orkade inte fokusera på att läka efter förlossningen, för att jag var så pass sjuk, och den fokuserade på alla bakterier här uppe. Men han sa att går inte frossan över inom ett dygn, då måste du läggas in. Så att det var väl ganska allvarligt eftersom jag också precis hade fått barn och allt det där. Men antibiotikan tog. Så redan på lördag förmiddag så kände jag sådär, wow, jag börjar bli mig själv igen. Och det var fantastiskt att känna att jag började orka någonting mer. Och på söndagen
Så en vecka och en dag efter förlossningen så kände jag så här som att kroppen tryckte på en så här restart och bara... Jag blev jättetrött och så var det som att jag bara, nu kan kroppen börja fokusera på att läka efter förlossningen. Då orkade kroppen, den behövde den där skjutsen av antibiotiken. Så att ibland är antibiotika fantastiskt, men man ska bara inte ta det i tid och otid. Lacka är en ganska liten bebis, 49 cm och 3000 gram. Lite mindre än brorsan som var 51 cm och 3130 gram. Jag kände ju hela tiden att han var stark i magen, men ändå ville ju såhär mödravårdscentralen och läkare och sådär att jag skulle göra tillväxtultraljud och lite koll på, för de tyckte han verkade så liten. Men jag kände verkligen hela tiden att såhär, han mår bra och han är stark, och precis så är det ju. Han är så tacksam, han har såhär maxat alla tester, vilket är fantastiskt att han mådde så prima redan när han flög ut ur mig. Jag har köpt såhär prematurblöjor till honom som man kan köpa på apoteket, för han var så himla liten och smal. Men han har ju ammat så himla mycket, så han har ju bara gått upp i vikt. Jag hade storlek 44 till honom, som jag också hade till Kainley, men de var stora som tält på honom. Han fick inte på sig dem, så hade jag några sådana 44 som jag hade krympt i tvätten innan, som ändå satt ganska bra på honom. Men nu, alltså efter en vecka, hade han gått upp 2 hekto. Han gick aldrig ner så mycket, så han gick upp hela tiden. Och nu har han ökat ännu mer, så att nu börjar sakta sakta storlek 44 sitta ganska bra på honom faktiskt. Så han växer på sig med lilla skrutt. Lucky var ju ett väldigt lugnt barn redan från start. Också någonting som jag kände på mig redan i magen, att han hade en väldigt lugn energi. En stark energi, precis som Kaylin och precis som jag. Så jag kan tänka mig att han kommer vara en ganska så här driven person, men ändå har ett helt annat lugn i sig än vad jag och Kaylin har. Sen har han väl fått lite av pappa British som är lugnare än vad jag är. Men det där med att han kunde sova själv i babynest i början och liksom ligga lite för sig själv, det är lite ett minneblott nu. Han är vaken väldigt mycket från typ 17 på kvällen till 05 på morgonen, så att det är lite fel tid på dygnet, och då vill han uppe hela tiden och ligga på mig, så att jag sover ju extremt lite. Och sen vaknar Kainley lätt och vill också komma och gosa med mig när sitt lillebror gosar med mig, så att de går liksom omlott med varandra. Så att ja, men så får det väl vara i början. Väldigt lite sömn. Jag känner ändå att jag håller ihop. Tydligen så kan nyblivna mammor klara sig rätt bra på hälften av sömnbehovet. Typ 4 timmar per natt. Och det känner jag att jag gör. Men det är inte så mycket mer jag får. Kainley har reagerat väldigt fint, precis som du säkert såg i förra klippet. Och verkligen välkomnat lillebror till familjen. Men han har också haft ett behov som jag tror att alla syskon har, att få avreagera sig. Alltså att få ett syskon är verkligen ett trauma. Det är ju något jättestort. Hela hans värld har ju skakats om. Helt plötsligt är inte han liksom center of attention. Och det är klart att det är jättesvårt. Så att efter 3 dagar när vi kom hem från BB så fick han en reaktion gentemot mig. Han låg och skrek på golvet och var verkligen så nästan hyperventilerad, så kommer han och nöp mig. Och han har nypit mig 2 gånger till och sen försökt bita mig en gång under hela den liksom dryga veckan som har gått. Och det förstår jag. Alltså att Kainley tar ut sina känslor på mig som hans mamma känns ju ändå så rätt. Alltså jag är vuxen, jag kan ta det. Det är väl det bästa. Den person han är mest trygg med, som han har varit närmast, det är klart att det är mig han tar ut det på. Och jag kan också ta upp han i knät när han har lugnat sig. Förklara för honom att det här är en ny situation för oss alla. Att det även är jobbigt för mig ibland att ta in någon ny när hela konstellationen ändras. Och att det inte är så självklart. Och att vi måste göra det här tillsammans. Och varje gång vi har pratat så har han också väldigt snabbt lugnat sig. Och jag tror att det handlar om att bara förklara och finnas där. Och visa att min kärlek till honom aldrig har förändrats på något sätt. Och det är helt säker på att han känner. Det är de gångerna han har velat mig någonting och jag inte har kunnat komma loss. För kanske samtidigt så ska jag byta blöja på Lucky, eller så ammar jag Lucky. Någonting sånt. Och just då blir det frustrerande för Kainley. Men jag pratade med min psykolog om det och han sa det att det är ju helt sund reaktion. Och även om han skulle ta ut någonting på lillebror, vilket många syskon gör, så är inte det farligt, man får bara lite koll. Det är helt sunt, bara det inte liksom blir för aggressivt.
det som är ett varningstecken snarare enligt min psykolog, det är när ett barn inte reagerar alls. För ett tryggt barn vågar spela ut hela sitt känsloregister. Och det är sunt att man vågar visa vad man känner. Än att bara svälja allting. Så att, och det är precis så jag har känt. Jag har inte alls känt oro. Det är klart det är svinjobbigt. Det är jätteont i mitt hjärta när jag ser att Kaylee har den här inre fighten med sig själv. Men jag menar, tre gånger så här kort typ, några minuter på en och en halv vecka. När det händer en så jättegrej i hans liv. Det är ju faktiskt ingenting. Så att, och jag tycker att det är rätt skönt att det är mig han har tagit ut det på. För han har varit otroligt fin med lillebror hela tiden. Minst lilla han skriker, han vill vara framme, han vill torka kräks om han kräks. Han pussar på honom, han säger alltid hej då lillebror, jag kommer hem efter förskolan. Det första han vill göra när han kommer hem är att springa och pussa på lillebror. Han vill alltid att han ska vara med, han vill se till att han får bröstet. Och det är fantastiskt. Och jag har gjort mitt bästa för att inkludera Kaylee. Jag tar extra tid till honom och läser böcker med honom innan han går till förskolan. Eller att han också får vara med och amma och visa lillebror hur man gör. Och sitta i mitt knä om vi gör någonting. Och jag är väldigt noga med också att han får hela tiden ta på lillebror, pussa lillebror, klappa lillebror. Inte så här, åh du är lite snorig, var inte nära honom. Utan att han verkligen får vara där. Och aldrig känna sig undanskuffad. För att jag tror att det är väldigt lätt att glömma att syskonet oftast inte är så mycket äldre. Kaylee blev precis 2,5 år. Han är liten. Han ska inte behöva bli stor och ta ansvar för att du är storebror nu. Och han ska få vara liten han också. Och det känner jag är extremt viktigt. För balansen också. Och för att han ska ta till sig den här nya familjemedlemmen på ett bra sätt. Och inte känna att han kom och tog hans mamma och helt plötsligt blev min lilla plutt Kaylee undanskuffad. För jag tror att det är lätt hänt. Så där tänker jag jättemycket på. Och det känns som att vi redan nu har en väldigt, väldigt fin familjebalans. Och det är fantastiskt. Jag hoppas det fortsätter så. Jag älskar mina grabbar. Alla tre. British, Kaylee och Lucky Bee. De är det finaste jag har. Jag och British har verkligen haft en rocky road i 11 år. Men kärleken har liksom alltid funnits där. Och jag är säker på att det kommer fortsätta vara rocky road. Och som vi har sagt att vi inte är tillsammans. Även om vi aldrig riktigt vet var vi står. Jag har varit ganska mycket själv med barnen. Även nu. Även om British har varit en helt annan person. Mot när Kaylee kom. Han har stöttat mig, funnits där, hämtat mat till mig. Han har hämtat och lämnat Kaylee på förskolan varje dag. Så att jag har kunnat fokusera på att läka och ta hand om Lucky och göra de ärenden jag ska. Han har tagit till sig barnen. Alltså han är verkligen... Ja, det kanske låter konstigt i mångas ögon att jag är så här, åh, han är verkligen en fin pappa och börjar ha funnits där. Men som jag sagt innan, allt är inte självklart för alla och det tar längre tid för vissa att liksom hitta den där anknytningen. Men det är stor skillnad mot hur det var när vi fick Kaylee. Och de kommer båda barnen bygga en väldigt fin relation till sin pappa. Vad som än händer mellan oss två. Och som det känns nu så känns det så himla fint. Jag är liksom inställd på att vara hela tiden att vara ensamstående med mina barn. Ju finare relation jag har med British, desto bättre blir det för alla. Vare sig vi bor ihop eller inte. Så att tänk att något så oplanerat kunde bli så himla bra. Jag är tacksam för det. Titta, åh titta lilla skorutten. Ska du se hej till kameran? Nej, det blir bara suck. Åh, vad fint du har, Kaylee. Vad vill du äta, Kona? Har han kräks? Vad fint, Kaylee. Då blir han glad. Vad är det? Penna. Ta storebror hand om dig. Storebror hand om dig.
Jag och Kaylee och Lucky vill säga tack till alla er som har följt vår resa. Eller hur, Kaylee? Ja, och titta, vi har blivit en till i familjen. Så nu säger vi hej då. Ska vi säga hej då? Hej då! Hej då!